Vi har ju Viktor-divisionen baserad i söder på Senaki och Johan baserad upp i Krymsk. Och den första gruppen, det blir då Viktor 11 respektive Johan 11. De grupperna går med 04 och de andra går med Arak. Och sen har vi också en Filip-grupp nere i söder, Senaki, som reserv så att säga. Så enligt anmälan före så var vi något fler än 16 och då går den gruppen också med Arak. Så att säga. Och så finns det då en styrka som då ligger väster om Sorsi, inte öster om. Fel tyrk där och mig. Och vi har inte riktigt helt koll på läget. Så därför är spaningsflyg på väg och kommer att ge ett bättre läge via Savak. Vi kommer till det sen. Anfallssidan på första grupperna hade jag tänkt sätta till 06.45. Klockan är 6 på morgonen när vi startar upp det här. Och då kommer ni att se att det finns 4 grischer som ligger som en skärm och skyddar hela den där kakan. Och de 4 måste vi slå ut. Och för att göra det, speciellt i DCS och Multiplay, så sätter vi en rote mot varje fartyg så vi får 4 robotar in. Det skulle egentligen inte behövas, men i DCS måste det till. Och sen har de andra raketgrupperna 3 minuters fördröjning. De har 48 som har fastid. 06.48. 06.48 på dem. Och sen är det då det med SAVAK, spaningsattackövervakare. Det var alltså en funktion, det satt Gert Kolvin, en gammal navigatör, nästan alltid en skåning. Han satt som SAVAK. Och SAVAK har alltså kontakt med spaningen och med allt runt omkring ett företag. Och vet ju också ungefär när vi kommer att passera ut. Och då sänder han bara på en frekvens ett C-meddelande. Och ett C-meddelande det ska då innehålla ett kodord. Och i det här fallet är det björnen. Och sen ger han då en radial distans ifrån en tänkt punkt som heter Puman idag. Den heter ofta Puman. Och det sänder han bara rätt ut så kallat C-meddelande ett par gånger. Och det är inte adresserat till någon och han ska inte ha några svar. Utan det bygger på att attackförbanden ligger och passar rätt kanal helt enkelt. Utpasseringen. Och några minuter innan. Så det tror vi ska fungera. Sen la jag in en liten sån här som visar en liten bild. Det är faktiskt ur en gammal TAA, taktisk anvisarattacken från 1964. Men det gäller fortfarande. Det visar hur långt man ser och det kanske är svårt att se på alla skärmar. Men ligger man på 500 meter där nere så upptäcks man strax under 130 kilometer. Och det stämmer ganska väl det här för att om vi ska se något med vår radar här ute på 120, 110, 120, så måste vi upp mot 500 meter för att se något överhuvudtaget. Det var det som den är. Det var bara kul att lägga in till. Ja, kul. Ja, det är väl jordens böjning som gör då att ja, det är det. Kan man se länge. Så det är som radiovågor om man säger så. Samma princip. Ja. Det finns en väldigt fin uträkning med massa konstanter av olika slag. Jag har sett den någon gång hur man kan räkna ut det. Men i praktiken för oss, så ni måste upp på en 500 meter för att kunna se på maxavståndet ute på radarn. Och det beror. Sen är det här med radial och avstånd. Och det fungerar ju så att om ni står i Puman och skulle flyga mot målet, då är det radialen. Som 120 av som 20 till exempel, säger han då. Ja, då skulle ni flyga på 120 grader, 20 kilometer, så hittar ni målet. Det är så radialen fungerar. Och det skrev jag rätt. Man kan ju ta hjälp av sin egen radar, för man ser, även om det här målet ligger här uppe, så ser man, skulle han säga 270 till exempel, så vet man, aha, då ligger det borta. I det här är det. Säger han 330, okej, då ligger det här nere någonstans. Då ligger det liksom åt det hållet. Så man kan liksom visualisera radialer med hjälp av sitt radarskop. Det kan vara bra att komma ihåg. Och man brukar ju, ja.
Jag bara fråga en fråga där. Hur, måste du fixa om då så du får avstånden sen då? Vi säger att han säger, ja, Puman, du 90 och så 50 kilometer då. Ja, alltså det säger han för att då vet jag som rot eller gruppchef att okej, säger han 180 till exempel, okej, då här någonstans kommer målet att ligga. Men jag fortsätter. Och jag kan ju då svänga upp kanske 10 grader, men jag fortsätter till dess att jag börjar se målet, för att så mycket fel ligger inte det, utan jag kommer att se det någonstans. Mm. Men det säger han, för då vet jag att okej, här borta ska det dyka upp. Mm. Och sen kan det ju i mer komplicerade lägen vara så att det ligger egna fartyg någonstans också. Men det gör det inte idag. Men man fixar inte någonting i nuläget. Utan man fortsätter rakt fram, men vet om att okej, det ligger till höger eller vänster. Det kommer att ligga bortanför eller någonting. Okay. Så, så att först när man får syn på det. Ja. Och nu är det nästa bild. Och jag hoppas att den blir lite liten här nere, men att den syns. Så, nu har jag... Förstora bilden istället och trycka på plustecknet där uppe. Ja, det kan jag nog faktiskt. Ja, just det. Ja, bra. Ja, vad ni är duktiga ni är. Så det kan vi då. 2.0, vet du. Ja, det är exakt. Jo, här är ju den stora kakan. Det här är transportfartygen, det ser man. En stor kaka. Och så ligger det de där fyra grisha. Så här. Och när gruppchefen då har sett det här. Och vill säga att vi har ju sagt att den som kommer från norr. Det är ju Johan-gruppen då. Tar ju dem. Fartygen som ligger norr om. Medan Viktor-gruppen tar de här två. Och då. Gruppen håller ihop. Till dessa gruppchefen har hittat. Målets utseende. Och sen får han då. Se till att sin trea. Att ni kommunicerar inom gruppen. Så att trean. Antingen tar det eller det målet. Det beror ju på hur ni ligger. Om vi ligger, gruppen ligger i flank vänster, då är det ju logiskt att då ta trean, det är det målet, och så går ni ner på låg höjd. Sen svänger rotechefen, gruppchefen då, med sin rote ut. Och då brukar man säga, sväng 30 grader och gå en minut, det räcker. För då kommer ni ut och rundar det där målet bra. Och så tar ni ett eget mål här borta. Och samma sak då för... Skulle gruppen ligga i flank höger så är det logiskt. Okej, då tar jag som gruppchef det här målet. Och sen är det då trean och fyran som svänger ut och tar det målet istället. Men det får gruppcheferna styra. En fråga. Ja. Måste båda inom roten låsa på målet? Nej. Tvåorna är bara vapenbärare. Hur vet robotarna att den ska ta det målet som ettan låser på då? Jo, men de kommer att göra det, för att de har inte hur mycket öppning som helst i sin radar så att säga. Så att en robot 04 är så att säga inget som programmeras från flygplanet överhuvudtaget whatsoever. Utan den faller från flygplanet, åker rakt fram, öppnar sin radar efter 8 kilometer. Och hugger första bästa mål som den får in på radarn. Så att den har inget med navsystem eller något annat att göra. Så det har ingenting med din egen radar att göra? Du behöver inte fixa på målet överhuvudtaget så att säga? Nej, egentligen behöver jag inte det. Men nej, man brukar ju göra det. Ja. Men de som kommer söderifrån då? De kommer ju att få den här stora kakan i nej, de tar ju de här två fartygen så att säga. De som söderifrån, Viktor-gruppen så att säga, de måste slå mot de två. Ja, jag förstår det. Men om vi kommer på kontra så kommer ju den stora målkakan vara i linje med nästan. Det kanske det inte är. Nej, ja, ni kommer inte på kontra. Ja, ni kan fuska och jag kanske inte ska säga. Så här kommer målet att se ut så att säga. Så att, men istället får jag bara fråga. Ja. Nu roboten öppnar sin rad och tar första bästa mål. Då gäller det alltså för oss att rikta in så att det är det första den ser när den öppnar sin rad. Ja, exakt. Så ni måste alltså rikta flygplanet så här. Den kommer så att det är noga att ni verkligen gör så ni inte riktar halvvägs mot det. Nej. För då finns risken att han hugger det istället.
Ja, kan precis. Det finnas med i konen där då. Ja, ja, men sen är det så att skjutavståndet på robot 04 är så kort. Det är bara 30 kilometer. Så ni kommer ju vara ganska nära när man fäller. Just. Så därför så kommer robotarna inte att öppna. Jag tror de öppnar plus minus 30 grader i sin radar. Okej. Okay. Ja. Så att när de ligger så här långt isär så kommer de att gå rätt. Ja. Annars så ligger vi risigt till, vi som kommer med Arak. Det var nästa fråga, om vi kan ta. Ska vi ta den nu eller ska vi vänta? Nej, det kan vi ta nu. Om Arak-gängarna nu kommer ut och inte ser några rökpelare, ska vi avbryta vi då eller vad gör vi då? Nej, ni ser det som händer med Arak-gruppen är ju att man ser ju om de här målen inte finns faktiskt. Ja. Mm. I DCS försvinner de ifrån radarn direkt. Ja, för det är ju nästan ett krav, för annars kommer ju de att plocka oss, va? Ja, exakt. Så att då skulle det vara så att det ligger, att man ser någon av de här ekorna som är aktiva, då måste nog Arak-gruppen avbryta och försöka gå in en annan väg helt enkelt. Okej, då... Med hänsyn till hur det ser ut. För att man kan inte passera en sån här båt, men man kan ju antagligen komma från sidan så här och försöka överleva. Man kan skicka fram fyran. Det ska inte behöva hända. Nej. Det får inte hända. Bara en tanke. Ja, exakt. Mm. Nej, det är lite jobb för robot. Nu måste jag hitta minustecknet. Jag har det borden över bilden där precis. Precis över sekon. Där har vi den. Jag tittar på fel sätt. Jag fick inte. Så. Sen kan vi kika på transportfartygen också. Så här. De är 20 stycken faktiskt. Och jo, vi har inte tagit det här. Att när ni har fällt era robotar så sväng vänster allihop. Era B6-punkter ligger här nere. För att hålla undan för raketgrupperna som kommer in. Annars hade det varit eventuellt logiskt att de här hade gått åt höger så att säga. Men jag tyckte det var onödigt för de ligger 3 minuter före och här finns inget farligt. Så att när ni har skjutit vänster utifrån målet och ner mot eran B6. För sen kommer då raketgrupperna. Och då finns ett antal kolonner med fartyg, 3-4 kilometer. De ligger kanske till och med 2,5 eller något sånt där. Och där har jag tänkt att man gör vänsteringång. Alltså sväng ut höger, ligger långflank höger och vänsteringång för bägge de förbanden. Eller alla tre blir det faktiskt. Och där ni från söder. Så här ser det här är lite förvrängt i B-skåpet för att de ligger egentligen rakare. Att ni från söder tar i den här biten och vi som kommer från norr tar i bortre ändan. Och det här är ganska svårt även i verkligheten. Och därför att det är ju liksom, man ser fartygen och vill ta upp. Så. Men det gäller att försöka som gruppchef och ta ett fix i den delen eller ta ett fix för oss någonstans här. Så man har något att gå på. Mm. Att det är rackans lätt att ta upp lite för tidigt och ibland lite för sent och ta ett fartyg man inte har tänkt sig och så blir det brant och så blir det trångt för förbandet och fälla. Så det här är inte så där jättelätt. Man kan inte ta fix i B-skåpet, va? Nej, det kan du inte göra. Nej, det är B-skåpet. Det var, andra. Det var bara för andra att... Radarmotor. Men däremot så kommer du i det här i vanliga skåpet så att säga börja som om du kommer härifrån och lägg ett fix ungefär där så då minst du har ett. Så kan och sen du justera så, sen justerar du när du kommer in på 60-skalan framför allt. Mm. Och så helst inne på 30-skalan för då alltså 60-skalan då börjar du se dem när du ligger på om du ligger på 100 meter eller 150 ungefär. Och 30-skalan ser du dem på lägsta. Då kan du gå på 50 meter. Så har de inte lagt på massor med störning så se till att förbättra fixet så ni har något att hålla i. Fixet tar alla i gruppen, va? Nej, det brukar man inte göra. Det är grupp 1. Okay. Om raketgrupperna så att säga.
De kommer ju in med makt 08 på absolut lägsta då. Och sen kanske man, är de här borta så kan man kanske komma på 50 meter åtminstone. Då är det inte så farligt längre. Men när man sen går över i långflank, och det får ju gruppchefen säga till då, långflank höger. Om ni inte har gjort det ungefär senast för 20 kilometer, säger han till. Men eftersom ni har flugit förband inom förbandet, så där brukar man aldrig öppna sin egen radar och bråka med. För du har fullt jobb med att flyga förband. Så att säga. Utan det är gruppchefen som styr. Så därför, och eftersom målet, alltså alla i förbandet har ju M5 inlagt. Men det kommer ju inte att stämma för någon annan än den som har fixat. Och då ligger det säkert 20 kilometer fel eller någonting. Så att förbandsmedlemmarna får inte lita på sin avståndsangivelse här borta. Eller något annat, utan flyga förband helt enkelt. Och sen får gruppchefen säga till långflank höger. Och så kommer utsvängen på 15 och så upptagningen. Det är inte... Ja. Man förbereder inte med fix ifall gruppchefen blir, eller, ja, blir nedskjuten. Nej, om man är nedskjuten i så sent skede, då får man nog gå in i alla fall. Man kan ju försöka, men ja, testa. Yes. Men tappa inte förbandet bara. Det är ju inget som hindrar att ni öppnar, men att flyga på lågan och fixa och dona, det är inte så jätteenkelt. Mm. Det är inte något förbud. Går robotgrupperna in en gång och sen sticker, eller? För det är ju rätt så många mål. Ja, robotgängen... Arak. Ja, vi skjuter ett. Vi skjuter fullsalva, så att säga. Ja. Mm. Och sticker. Och sticker. Ja. Hela salvan. Ja. Och det är det att det här är ganska, det är ju ett enkelt mål idag. Jag vill inte göra det svårare, men det räcker att man lägger en sån där mojna där inne bara. Så kommer någon att bli nedskjuten, garanterat. En sån där med akan. Men jag tog bort dem. Så att egentligen skulle man ju då som gå in och skjuta flera gånger genom att skjuta singelskott då. Men vi tar det som ett riktigt anfall, så att säga, med full salva. Mm. Ja. Sen det med tidigt, det är den här bilden vi har sett en annan gång. Så här kan det se ut. Jag vet inte om det blir så i multiplayer. I single mission när jag har testat, så blir det, de stör så in i bänkarna, så man har fruktansvärt svårt att läsa igenom. Att här är det robot 04 och här är ju 24. Vi är ju inne på 30-skalan här och det syns ju inte skit här. Så att därför, så se till att ta ett fix medan ni kan ute på 60-skalan. Och för robot 04, glöm inte av, så har ni tagit det fixet och det är full störning, så ni ser egentligen inte igenom här. Så titta i S-sitt, vanliga tidslinjen. Här är skjutavståndet. Och det går med... Är roboten målet ställan, eller? Ja, roboten är död nu. Den går 8 kilometer innan den öppnar sin radar. Men ser den målet även om det är störning aktiverad? Ja, just det. När den kommer nära, så det bränner igenom. Det gör ju vi också med radarn, om vi kommer lite närmare. Så bränner det ju igenom, så att säga. Och jag kommer inte ihåg riktigt om den hade antistörmoder i sig också. Så den testade. Jag kan inte svara på det. I och med att de står still bör den ju inte vara så känslig för det. För den går ju bara mot störekon. Det är skillnad för oss. Vi behöver läsa ett avstånd. Ja, just, exakt. Den går ju bara rätt fram. Och den kommer ju att läsa igenom förr eller senare. All störning läses igenom när det bara kommer nära. Så att, nej, de hittar in. Men ni kan ju tänka på det att ni kan ju fälla, och ni kan till och med fälla lite tidigare, för det är 04E, så det här avståndet går på det gamla avståndet, det här 24 km avstånd. Det går faktiskt att fälla på 30 om man vill. Men kom ihåg att ni har det här uppe om det skulle vara svårt då. Men jag måste fråga, du sa att roboten går 8 km innan den öppnar sin radar, och du måste mena 800 meter? Nej, 8 km. Du fäller på 24-30 någonstans. Den går 8 kilometer går den innan den öppnar. Okej. Okay. Mm. Så att du får inte fälla för nej. Det finns ju ett kortaste fällavstånd här på 12 kilometer.
Okay. Går innanför det så hinner det är till för att annars så hinner den inte öppna och hitta något mål. Min 12 kilo. Och en sak till är att tvåan och fyran de fäller på kommando. Ja. Och det är det där vi tränade förut en torsdag. Så ettan säger förberedd fällning och då osäkrar man. Och vi fäller nu och så fäller man. Så ja. Tvåorna i det här fallet är. Och man ställer in alltså på seriefällning och enkelmål. Alla fyra robotarna ska gå på samma fartyg för att säkerställa att vi får bort dem. Båda vipparna uppåt. Det blir nog kanske upp. Ja, jag måste titta i cockpit för så. Jag kommer inte ihåg det här. Högra ner va? Enkelmål. Högra måste nog högra väl. Först och andra ner. Ja. Enkelmål och seriefällning. Okej. Okay. Det var så. Sen har jag tappat bort. Och det har jag fan tamma gjort. Jag har tappat bort en bild här. Jag ska visa. Ja, det har bandit mig. Släcker jag den här så går väl. Den här ska vi ju se. Jag bara ser ni en pausa skärm. Ska vi se där. Det ska vi se. Ser ni den här kartan? Yes. Ja. Yes box. Det här, det var den jag skulle egentligen visa också. Ska vi se om vi kan få in så pass. Skitsa. Det här är översiktsbilden bara. Från Krymsk, ettan, tvåan, trean och så utpasseringen vid fyran. Och samma sak. Från Kolsky, ett, två, tre, utpasserar vid fyran här. Och så ut över målet. Och där ligger man alltså med tidhållning och 0.55 fram till B4 som är 0.75 för accelerations. Det är för att tvåorna ska slippa ligga med EBK. Och när man ser till att ligga så noga ni kan vid B4 och så håll bara farten. För sen kommer ni att flytta målläget ganska rejält här ute så då sabbar det ju all form av tidhållning. Utan vi får gå med tidhållning hit och därefter är det fart som gäller. Så att ni inte försöker jaga i kapp genom att gå med 0.95 eller någonting. Gör inte det utan ligg med farten. Mm. Och sen vill rotorcheferna så kan ni ju höja till 0.8 då när ni kommer in på 30-skalan eller något sånt där. Eller 35 km om ni vill. Man kan ju fälla med, nominellt så är det egentligen 0.8 på fällningen på roboten. Men det är inte helt nödvändigt. Och sen ser ni, det här är ju taget ur i den här scenen om det är SAVAC-varningen. Så att när ni kommer in här så kommer det att trigga SAVAC. Ja. Och SAVAC kommer också med text för säkerhets skull. Ifall ni skulle ha svårt att höra den. Så det kommer med text efter 20 sekunder. Sanaki, kanal 1 och... Ja, kanal 1 från söder. Kanal 2 ifrån norr. Det är viktigt, annars får ni inte något meddelande. Ja. Men vi behöver alltså inte skriva in några farter idag utan det finns automatiskt. Nej, farterna, det ni gör, ni laddar, det, själva cartridgen är den vanliga som ni stoppar i där bak. Ni behöver inte söka efter någon. Ni laddar 9099 som vanligt bara. Ja. Och sen måste man lägga in farten 0.75 på 4. Och vi måste lägga anfallstiden. På femma. Och dessutom måste ni lägga en 9 på brytpunkt 5 så den blir M5. För annars så tar den inte anfallstiden. Så det är de där vanliga grejerna. Det går inte att fixa det i ditt om vi säger sig. Alltså tid 0.75 waypoint 4. Ja just det. Ja. Och en 9 sen på B5 okay. Så det blir M5 utav det. Ja. Okay. Så det är det som behövs. Så var det något snack om att vi skulle ha först se till så att vi står på LS va? Hur var det? För att liksom ja,
Ja, just det, att man, ja just det, men det är allmänt att man ser till att man står på LS. Ja, man matar in. Jag brukar göra så, jag matar katrisen så att säga, och så nian på M5 då. Aha. Eller B5. Och sen matar jag 0,75 och så anfallstiden. Sen går det egentligen att bara slå över den på tid ut. Då får man tid till stan, men jag brukar faktiskt gå upp i aktpås ut och så gå tillbaka. Men det är det att du behöver stå på LS, ja, när du gör jobbet här. Mm. Fast du menar, Makanan, att man skulle mata in en tid, va? Så du skulle synka tiden på LS? Ja, det var det som var snack, för det var lite olika tider sist. Ja. Jag tror Elias tror det sist vi körde. Ja, just det. Det behöver vi ju egentligen inte. Vi kan ju kolla när vi sätter oss i att alla har rätt samma tid. Den finns där egentligen. Mm. Alla får vi bestämma och mata in, och det är då som elever, vi måste mata till exempel 06-01-30. Vi måste liksom mata alla sex siffrorna. Var det inte så, Elias, du kom på? Precis, exakt. Mm. Men rätt tid tror jag är inlagd i kärran från början. I Så att när du ska läsa tiden till start, så behöver du först ställa dig i aktpuss och trycka LS, och sen slå över till tid och trycka LS igen, så att säga. Så att, för att annars så kommer den ge tiden som är kvar från till exempel B3 till M5. Om du lyckas ställa dig på B3 innan du Väljer tid. Just det. Det finns ju en fin bild som man har gjort av tidhållning, han stick. Ja, just det. Man ska göra. Det är bara läsa. Ja, just det. Den där, Det är de som inte lyckas idag kommer få den som bakläxa sen. Mm. Så vi behöver alltså inte slå in en gemensam tid nu alltså? Nej, vi har tänkt nästan att vi gör så att vi så småningom. Vi ska dela upp oss nu i respektive grupper som får, och ni behöver prata samman. Och så sätter ni er i varsitt grupprum här nere. Och sen när ni är färdiga så går ni tillbaka till ådersalen, så vi ser att alla är klara. Då startar vi om servern och så sätter vi oss i flygplanen. Ja, och sen kollar vi att vi har, alla har rätt tid så att säga. Bara. Men det måste man ju kunna jämföra med F10-kartan, för den tiden måste ju gälla. Exakt, så det är ju F10-kartan som ska gälla. Så att det inte har blivit något fel, men det ska det egentligen inte vara. Fan att vi kollade det där sist då. Ja, men det stämmer med både FT-kartan och den analoga klockan i planet. Det kommer att ha samma som en inhållsekor. Ja. Och sen gör vi väl så att vi mutar så småningom Discorden och kör SLS. Mm. Ja, alltså enligt Viktor Röde-reglementet så är det ju så att så fort vi hoppar in i maskinerna så övergår man egentligen så till övergår SLS. Man. Ja, just det. Mm. För det är ju lite som, då har vi ju lämnat ordersal och sen om det behövs att vi måste hjälpa varandra via Discord, det är absolut inte förbjudet, men det blir lite roligare på det sättet. Mm. Vi från Söder har kanal 1 då. Ja. Just det. Och sen tänkte jag, det kan vi se sen när vi gör uppropet, om vi blir mer än 8, om vi får igång den där Filip-gruppen eller en del av den nere från Senaki, så tycker jag att då går den tillsammans med Victor 24, alltså med den ARAC-grupp som går. Alltså ni går i en sammanhållen division, men delar på oss från B4. Så att Filip-roten, eller om det blir en grupp, men det blir nog bara en rote kanske. Helt enkelt tar ut lite avstånd till Victor-gruppen och anfaller utan att ha någon speciell anfallstid där uppe, utan ni går på det som finns kvar på 40-48 så att säga, samma anfallstid, och flyger liksom i förband med den andra gruppen. Det är vi direkt, uppstart på kanal 1 och kanal 2, eller startar vi på Adam? Vi startar Adam på Jag tycker vi startar på Adam. Ja. Okay. Får vi komma ihåg BBS och förbereda basväljaren också när vi ska landa här nu, för det är en annan bas. Jag tänkte ta det här. Ja, just det, förlåt. Att vi står på, när ni står på Senaka eller Krim, så står ju radion automatiskt på den basen, och så kanal Adam då som är tornet.
Och sen går ni över på kanal 1 och 2 då. Men när vi landar, vi landar ju på Gudata respektive Sukhumi Wabushala. Det är Viktor som landar på Sukhumi och Johan på Gudata. Och då måste man ju ställa om radion för att få den Adam. Om alla vet hur man gör. Hur funkar på Gudata då? Ja, på Gudata då får man bläddra fram till 9 och så får man ta allmän efter 9. Det kommer ju allmän sen, 10:an finns ju inte. Och så tar man Adam sen. Så då har vi den riktiga Adam. Så sen, annars så finns det ju, ställer man sig på Bertil så får man Gudatas Adam. Eller det är tornets Adam. Så sen. Jag tycker det är fel, det är Adam. Adam är ju Adam så att säga, på baserna. Inte Bertil. Mm. Har vi någon TL? Vi har ingen TL, va? Vi har ingen TL som det ser ut just nu. Vi får se vad som händer här när vi går igenom grupperna. Och sen är det en sak till. Det här är ju fog och vår så vi ser ju ingenting. Så Lasse, frågan är när du har anfallit och så går du mot typ B6 efter anfall. Och jag kommer antagligen att vara sist in med min grupp. Att jag går över på kanal 1. Du kommer söderifrån, va? Ja. Att jag kommer över på kanal 1 och säger att anfall är klart. Kan inte du lämna din eller ta din rote och svänga tillbaka och ta ett målfoto åt oss? Ja, jag ska fundera på det. Ja, du har tid på det. Ja, jag tar med kameran då, Lasse, som jag är tvåa. Är du tvåa? Ja, just det. Skicka ditt Uno då, så får han fixa. Ja, det är klart. Ja, jag blir skjuten då. Tack. Nej, men det vore kul att se hur det ser ut bara. Ja, framförallt om det är någon glissa kvar så blir det ju intressant. Ja, nej, det vore ju för jäkligt om det skulle vara det. Det kan inte vara möjligt. Ja, det visar sig. Det visar sig. Den. Ja, just det. Och vad har du, Lasse? Den är inte en sån. Jo, det är den. Check. Klappa till det.
Request refueling. Request copy. Rearming. Copy. Är det attack, tror jag? Ja, det är nog anfall. Anfall, attack. Refueling complete. Ja du Jesse, det blir ungefär 15 minuter och då väntar. Verkar så. Vad sa du nu? 5 minuter? 15 minuter. 15? Jag har 8 minuter. Jaså? 06.48. 06.48 på B5 eller M5 då. Precis. Och så har jag 0.75 på B4. Precis. Min klocka är 06.08.52.53. Jag har 18 minuter för nedräkningen. Och du står på LS i aktuell position? Nej. Det gör det. 7 minuter. Tack så mycket faktiskt. Det... Ingen fara. Det är liksom nytt för oss flesta det här. Så det är så många sådana små grejer som, ja, vad kan det vara? Kan det vara en bugg eller kan det vara så? Det är nästan för mycket. Alltså, ja, det sämsta är ju egentligen att jag går inte efter sådana här checklistor och sådana grejer. Alltså, det borde jag egentligen göra. Nej, jag har inte heller någon checklista. Jag försöker liksom sätta det i ryggmärgen. Ja, precis. Det är så man tänker. Alltså, om man matar det så hela tiden så kanske det sitter i ryggen. Men alltså, varje gång jag kör det här så... Då är det alltid någonting man missar. Ja, nej, men jag tror det hör till. Ja, men hur den är så, det är inte okomplicerat på något sätt. Det är många grejer. Ja. Ja. Men det är väl det som gör det lite skojigt. Ja, precis. Hörs jag? Får jag se rest nu? En annan fråga. Det är väl FR22 4,3 som är Adam. Tornet. Ja, precis. Där du gjorde radio koll på, det är ju den som är, ja. Adam, ja. Alldeles riktigt. Nej, bara för att vara säker. Så. Nej, alltså jag hör ingen säga att de startar upp eller sådana grejer. Så man börjar undra lite. Nej, jag tror nog bara att det kommer de inte ropa ut, utan de kommer nog bara ropa när de bara taxas, skulle jag gissa. Jaha, okej. Okay. Jag skulle tro det i alla fall. Jag tycker Stellan har sagt att, liksom att ja, så lite radio, ja precis, så mycket, ja, som möjligt. Och så tar man bara det som är väsentligt och viktigt. Men då tar vi och startar upp nu så. Men är det bestämt vilken bana vi har? Är det 90 eller 27? Vi står ju närmare 90. Det ska stå på banagräns 27. Eller 9 menar jag. 90.
Ja, den står inställd på den, men jag tänkte hur vi gör på själva fältet. Ja, vi borde ju ta 09 i så fall. Det är ju lite närmare. Kan i och för sig ta. Men vi kan ju bara se vad de andra tar så. Ja, vi åker ut sist för det är ingen fara. Ja. Jag har 5 minuter kvar. Ja, men ska vi ta en start upp? Ja, det gör vi. Victor 11-2. Fyra. Och Victor 11-1. Okej, då är vi klara för att köra ut då. Från Victor 11-1 är alla fyra klara för att sticka iväg. Två. Tre. Fyra. Okej, Victor 11-1 kör ut med grupp och på väg ut så tar vi och ordnar upp oss så att vi kommer i rätt ordning för start. Kika på var de tar vägen. Ja. Blev det Packe Sam som är gruppchef i den gruppen vi skuggar? Ja, fast det är inte de som rullar ut just nu. Nej, precis. Men visst är det Packesam-gruppen vi ska följa. Här två är bakom mig. Jag ska kolla igen. Det är väl Victor 24 och Johan 24. Så det är, ska jag säga. Det är 24 står på Packesam. Ja, det är Packesam, ja. Så Victor 24 står på Bexar också. Så det var två stycken gruppchefer i den. Victor 24. Ja, Victor 11-1. Jag är tydligen först. Två är Victor 18 Uno. Trea Kain och Victor 24 är motorstart. Ska vi göra så att vi taxar ut och ställer oss precis innan där de rullar ut Packesams grupp. Det kan vi ta och göra. Det låter som en bra idé. Bara, ja. Följ mig så. Jajamän. Ska se. Av gruppen Victor 11 ställer upp med fyra flygplan efter start, vänstersväng, höjd 200 meter och fart 600 till att börja med. Victor 24 mellan. Victor 57 redo. 11-2. Victor 61 Alman. Nu har Makanan hamnat fel va? Victor 11-3 och Victor 11-4 andra klara sedan. 4. Eller? Nej, det har ni inte hans. Nej, det var jag som sa fel. Det blev lite mycket snack på radion så jag rullar ut ändå. Ja, gör det du. Och då kommer de 3, 2, 1, nu. Zon 1, zon 2. Victor 11-3, full gas. Måste de nog skynda sig för? Ja, man tycker det. 30 sekunder ungefär snart.
tänkte vi dra in här. Victor 11, övergå kanal 1. Victor 4, vilken starttid har ni? Victor 24, taxar till bana 09. Det blir lite snävt då. Ja, jag tror det. De har knappat in lite fel tid eller om vi har gjort det. Det visar sig. Ja. Det är ju inte hela världen heller. Nej, det ska vara kul också. Så. Ja, precis. Gruppen Filip 01 ställer sig och taxar efter Pakistans grupp. Se här, 06. Så. Jag pekar in och så 075 där, så att, ja, det blir att köra EBK hela vägen nu ungefär. Ja. Nej, jag tror inte att det är en större fara. Saknar de en där? De har tre stycken. Ja, där kommer. Victor, Victor 24 ställer upp 09. Ja, det är samma för mig. Jag glömmer nummer helt enkelt. Ja, ja, ja. Helt hopplös att komma ihåg sånt där. Jättebra järngympa. Ja, precis. Victor, gruppen Victor 24 ställer upp 09, anmälan. Victor 57. Då kanske gjorde samma som jag. Fyra, klar. Ja, fast kanske är. Jag menar, är tre minuter efter lasten då kanske. Ja. Nej, jag vet faktiskt inte. Det visar sig. Just ja. Nu. Victor 24 varvar upp. 3, 2, 1, start. Jag kollar en gång till. 06:48 på M5A. En Victor 57 anmälan. Victor 61. Utan Victor 57 fullgas. Gruppen Filip 01 ställer sig på banan. Jag är alldeles galen på den ATC:n. Ja, vi skippar väl anmälan. Vi kör på.
Filip 01 starta. 100%. 1. 3, 2, 1. Zon 3. Släpp. Fixa. Då går vi till kanal 1. Och 100%. Försöker väl hålla 550. Jag går över till flankhöger. Och Gun, du lägger dig i flank vänster till mig sen när du hittar mig. Jag är på plats. Spektor, är du med här på kanal 1? Har du två framför dig här, Lasse? Gruppen Filip 01 anmälan. Vad sa du nu? Ja, vi ligger fyra stycken på radio. Jag anser det är radiochattret. Du ligger längst fram. Ja, alltså, jag tror det. Är det så här radiochattret? Ja. Jag kan ju inte titta bakåt utan jag ligger jag avstånd 34 till B2 nu. Och ligger på höjd 350 meter, fart 850. Kontakt, men när man inte har något avstånd, ingenting. Oj. Ingen navigering, ingenting, så är det inte så rätt. Men nu har jag kontakt med dig. Ja, just det. Alltså, chattret det är lite... Ja, och på min fena ska det stå en 11, så du vet alltså, hur det ser ut. Väldigt tryggt. Jag gasade på lite för mycket här. Nej, vi ligger efter rejält. Ja, vi gör ju det egentligen, men... Ja. Victor 11, nej, vi kan ju ta rygg på de där fyra vi har där framme till vänster, va? Sakta på väg in i rätt tid. Ja. Victor 11, 1, fart 700. Fart 700 nu. Ja, då kör vi 100%. Yes. Det är inte hela världen om vi kommer efter. Ona. Ja, jag ser dem där framför jag. Ja, precis. Jag har varningslampa om nervsystemet. Lite ovanligt. Jaså? Men det skiter vi. Åker du rakt mot det nu? Du sa flygommen här. Vad har du för hastighet? Ja. Det var trean med 700. Stämmer inte. Ja, det ordnar sig. Du kommer säkert om alla inne i vilken dag som helst. Se här. Jag ligger är det mer till vänster eller? 315 grader ska det vara. 315? Ja. Annars får det vara ettan. Nu ligger jag mitt på. Jag undrar vem jag jagade. Okej. Okay. Men ja, det tycker det stämmer. Ettan. Ja, det är lugnt. Så har vi dem där och tar rygg på också, så det är nog ingen fara alls. Ja. Bara alla vi fyra har robotar på så är det bra så att vi, den delen i alla fall fungerar. Nej, nu ser det bra ut. Nu ser jag det till höger. Det är perfekt där. Den ändrar sig till, alltså mot vänster hela tiden här, tycker jag. Ja, du har någon form av drift. Men det är 40 sekunder back, så att fart 700 är... Ja, så måste det vara. Men då gasar vi kapp dem helt enkelt. Då lägger vi oss lite lagom bakom, så kan de leda oss in. Så det var det kontakt med mig. Zon 1. Kontakt. Yes. Fart 700.
och jag ligger på lite väg hög höjd, men jag kommer sjunka lite för att ta. Viktor 11-1, vi ligger 30 sekunder back. Yes. 3. 4. Fyra minuter och 30 sekunder. Ja, stämmer bra. Det är precis lika som jag har. Gasar de på? Jag tycker de ser långt bort ut nu. Det verkar så. Jag tror vi tar zon 2. Jamen. Vektor från Johan 11. Ja, hör du mig? Kan du höra mig? Ja, vänster ungefär 10 grader. 5 grader kanske. Ja. Så där ungefär. Vi går ner till zon 1. Ja. Spektor från Johan 11. Ja, hör du mig? Spektor, han ropar på radio 24. Såg den. Men jag kan inte se vad det står. Ja, 10 grader till vänster. Ja, det flyttar sig hela tiden. Ja, precis. Jag vet hur det visar ibland. Vi kommer snart bryta över till så att det blir B3. Ja. Och påbörjar lätt acceleration till 800. Ja, jag hör. Och där är jag, och 5 grader till vänster. Yes. Så eller? Ja, det ser bra. Det är någon som har radar på, men får du ha så fall om du vill.
Nu ser det bättre ut. Ungefär 2 minuter. Ja, men precis. Det går ju att jobba kapp det. Jag tar ner till 700 igen för att det verkar inte som den fick in min hastighet här. Plus 15. Alltså ökning halv hastighet efter 4. Ta och gå ner lite i höjd. Ja, det blir bra det. 10 grader till vänster. Efter 4 anfall, Mach 08. De kommer nog bryta ut till söder alldeles strax, om jag kan tro. Jag har fått 600 för att det inte ligger för tidigt. Fått 600 för Victor 11-1. Och från Victor 11-1 strax kommer vi att få SAVAC-rapporten. Jag tar styr mot dem istället, så blir det kanske mer korrekt, får jag hoppas. Ja, fast då tror jag vi inte får meddelande. Jo, nu när vi åker över flygfältet här tror jag vi ska få meddelande. Jag tror triggeln ligger här. Det här SAVAC-meddelande. Ja. Eller också ligger den i... Och Victor 11 vet jag, där har den nu. Hör du? Se meddelande björnen. Målets läge. Men det dog ju. Ja, det gjorde jag. Men varför gjorde du det? Noll. Vilken grej. Jag får prata med Stellan om. Och så ska man ju få en textmeddelande. Nej, men nu kom det igen. Se meddelande björnen. Målets läge. Hur... Va? Nej! Vad är det som händer? Nu är vi nästan kontakt med dem, va? Ja, så han är 160 grader. Vi ska fortsätta högersvänga. Ja, det är mest om våran M5. Ja. Vi får svänga lite förbi, men vi tar den på radar sen. Det löser vi när vi får radarbild på dem. Vad märkligt med mig. Jag behöver sänka lite farten då. Ja, men jag ligger... bra bit bakom till höger, så det är överklart, kan jag säga. Tappat valförmågan är ibland också. Snackar vi... Nej, det är ingen fara. ...civila radialer så att det är 320 alltså, kurs. Hörde du vad han sa med nummer? Nej, han tar upp det här med positionen, vi får det här SAVAC-meddelandet. Ja. Och det är inget större problem ändå, vi följer de här bara, de fixar. De där molnen kommer ligga i gruppen, så vi kommer se det på radar ändå. Ja. Eller du kommer se det på radar, jag får inte knappa på den. Oj, nu kan man ju få snabbt här. Jag sänker rejält. Luftbombs. Nu ligger vi noll. Nej, en sekund före till och med. Du ser dem till vänster, va? Ja, men ha kontakt. Sitter och vinkar. Så jag kastar av, de vinkar inte tillbaks. Ja, det var det jävligaste. Ja. Okej, ökar lite. Oj, jag kom lite fort. Ja. Jag försöker lägga mig lite bakom dem här. Ja, men. Vänta, man går så. Så ja. Du menar avstånd 130 alltså? Avstånd 130, 13 mil. Yes. Se meddelande björnen. Nu är jag dags. Se meddelande björnen. Målets läge. Human, radial 160, avstånd 35. Målet 160. 04, meddelande björnen.
C-meddelande björnen. Målets läge. C-meddelande björnen. C-meddelande björnen. Avstånd 35. Målets läge. Målets kurs. Han blev besatt. Nu har du meddelande i alla fall uppe i högra hörne. Ah, perfekt. C-meddelande björnen. Okej, så vi flyger 160 senare. Vi kommer till M5 och avståndet är 35 km. Och den håller kursen 040. Ja, eller så. Eller om den är från målpunkt 5 att den ligger 160 grader. Ja, precis. Ah, ja, det var exakt hur du sa kanske. Nej, jag minns inte vad jag sa. Nej, det ordnas. Men visst pratade han flera gånger, va? Jag hörde ett eko och sen ett till eko. Så prata med så det är säkert någon slags besatthet där, ja. Precis, så gör han med hur det går. Nej, jag vet inte om det är så att grupperna före triggar åt oss också. Det kanske man ska ta en check på. Vår grupp är väg till vänster nu, va? Ja, vi har 5 km kvar innan brytpunkten. Och så om du viker 10 grader vänster igen så kommer vi åka rakt över den. Japp. Nej, men vi ska ju ligga bakom dem ändå så. Han svängde vänster, Kane. Ligger ihop. Nej, uppfattat. Alltså, morgonen rakt fram. Okej, då svänger vi. Yes, jag har målpunkten. Vi ska inte dela. Jag går ner också eller? Till 200 meter kanske. Ja, det är bra. Men jag har tappat kontakten med Pakisamma då. Nej, där, nu ser jag. 064, vi tar öka. Men vi ligger ju 12 sekunder före just nu. Ja, ah, det gör vi ja. Ja, då får vi ligga så här. Eller ska vi sänka kanske? Ja, det är frågan. Jag ska titta på lokalklocka. Den är 06.39, snart 06.40. Stämmer det med F10? Ja, det gör det. Okej. Okay. Det känns som att de ligger en bit före. Ja. Alltså, å andra sidan har vi ju 12 mil kvar. Precis. Jag tror vi sänker lite, faktiskt. För jag tror de kommer göra det också. Kanske. Yes. Din fena, pekar den genom hålet? På fartvektorn? Om jag pekar igenom, ja, ja, det gör de. Ja, det var inte meningen att låta. Ja, jag fattar vad de menar, men ja, det lät lite konstigt först. Jo, den pekar lite grann igenom. Då kommer, nu har vi 2 sekunder före bara. Så att vi kan nog ligga kvar den här farten. Ja, ja då gör vi det. Ja, jag tänkte bara alltså, vad de kommer göra, de där framme. Då kanske tänker alltså resonera på ett annat sätt att du ska sänka. Men ja. Jag har inte hört någonting från Lasse om på ett tag heller. Nej. Inte ser man någon rök i horisonten, men det kanske man är för långt bort för. Om de skulle ha träffat någonting. Jag tror det är bättre att vi går ner lite grann i höjden. Det kan vi göra. Ingen störning heller. Ah, de pratar nog också på Discord eftersom det dyker upp lite såna här sporadiska meddelanden. Ja, just det. Så. Eller osammanhängande meddelanden kanske det heter. Så ja. Yes.
Okej, 160 var det ja. Men det måste ju betyda, jag ska bara ta en snabb kik. Ja, så när vi är på alltså M5 så svänger vi sen mot 160. Precis. Och så är fartygen 35 km bort. Just det, han sa ju faktiskt så också att vi skulle inte flyga på tid här utan vi skulle flyga på fart. Ja. Just det, så vi kan gå till 0,75. Det blir nog bra det. Mm. Ska vi det? Ja. Här gör det du är chef. Men jag tror du har bromsarna ute. Whoops. Spara lite soppa. Precis. Eller ja, det blir risk för tvärtom. Ja, men jag menar att ta in dem så spar vi lite soppa. Ja. Så kan man resonera. Åh, nu har vi framme till höger. Kommer en grupp. Det är nog norra raketgillarna. Fyran förberedd fällning. Ser du dem? Fyran klar. Ja, jag ser dem. Vi fäller nu. Ja, men då ökar vi lite grann. Ettan förberedd. Vi håller i sig 07-01. Osäkra. Höjd. Över där 70 meter. Vi Lasses eko 3, vad har 2-1 nu. Det känns som att vi flyger fel. Ja, vi ska lite till vänster 5 grader. Men det är dags att ha en radarfix och se vart de befinner sig. Den feta gruppen vi är på väg mot. Ja, men det kan vi inte göra nu väl. Jodå, vi är 6 mil bort från den punkten. Vi kan ta upp radarn då och kika. Jag kan göra jag också. Alltså, du menar alltså lägga M5 på målet? Nej, det gör den ju inte. Men vi kan, så om vi ska se dit, då måste vi upp på höjd lite grann, ungefär till 150 meter. Kan okay. Prova för att se. Jag tror inte jag blir av med mina. Jag har ställt in rep, men jag har totalt fel i allting. Ja, så fartygen måste ju ligga ungefär till vänster om M5 nu. Ja, det stämmer jättebra. Jag har kontakter där. Ja, jag ser dem på radarn här också. Ja, precis. Min tvåa träffade. Menar du att vi ska flytta M5 till fartygen? Jajamän, och då ska vi leta den här fartygs... Eller vad heter det? Fraktfartygsgruppen. Jag hittar den mer på radarn. Och vi ska vika rätt så bra till vänster. Ja, precis. Jag får gratulera, vi gjorde ett lyckat anfall, vi har sänkt. Men, ja, då tar vi och svänger nu. Jajamän. Gruppen Viktor 24. Då blir det, ser du rökplymen där borta? De har gjort en träff i alla fall. Gruppen Viktor 24 från Viktor 11. Bägge målen sydost och sydväst är bekämpade. Ser du nu på radarn okay. Att det är en mycket större klut liksom? Ja. Det är vårat. Viktor 11-4, har du kontakt? Viktor 24, har du kontakt? Ja, jag ligger långt bakom det. Ja, precis. Vi ska svänga tillbaka lite. Viktor 11-2, har du kontakt med Viktor 11-1? Jag ser ingen plym direkt, men jag ser på radar. Ja, precis. Den plymen är nog borta nu när fartyget har sjunkit. Ja, ja, nu ser jag. Fast det ligger till vänster. Ska vi vara spaningsörer också så att... Ska vi köra mot plymen? Ja, ja. Vi har, ser du, om du tittar på radarn så har du som en tjogg liksom. Det är den vi ska ha. Då tar vi den. Okej. Sänka hastighet till 0,55, gå upp till 500 meter. Ja. Tak och sker lite. Jajamän. Victor 11-1, vi går ner till fart 550 och gruppen svänger höger.
Får bli höger utsväng nu. Om du har tagit fix över målet så kan du ta B-skåp och få liksom mer detalj över hur med, vilken formation de har. De där klicksvängarna är inte bra när man ligger anslut. Jag ska ta en okay, sväng. Ja, vi har till basen åtgår det 20. De har träffat lite grann. Procent och jag har 48%. Hur mycket har du ur dem? Ja, så bra ut. 24 upptagning kommer. 20% då. Då släcker jag min radar. Men det är en grisha som lever, för jag har sökning på från den tror jag. Men det är nog ingen fara, den ligger nog så långt bort på våran del. Ja. Tror jag. Och framför oss till vänster så har vi en grupp som är på väg in. Det är nog Pakisam. Sen har vi några andra som, ja, ser du, de attackerar de andra. Det är ju häftigt här. Ja, Victor 11-2, du får gå till landningsbas då, för du kan inte ligga kvar här, utan du får gå vidare till Sokovia. Ja. Ja, då ska vi se om vi träffar rätt. Gruppen Victor 24. Fartyg. Ja, det är ingen fara, det är bara Dara som finns. Det är ju städgruppen kan man säga. Vi får se om de gör en upptagning här framme, de här som ligger framför till vänster. Borde de göra när som helst. Victor 11-2, din kurs till basen är 72 ja, grader. Där. Så att det, du kommer hitta dit. Lycka till. Hej. Tack för det, jag är på kurs. Vad gör de? Åker de förbi bara? Det ser så ut. Det verkar vara en del mål till höger. Ja. Ska vi gå på dem kanske? Ja, det spelar ju ingen. Det finns ju hur mycket som helst tycker det ser ut som. Ja, det gör det. Det är svårt att välja. Nu är vi snart 15 ut så kan vi göra utbrytning till höger. Jag har 25% minimum slipsen på 20. Anfall. Anfall. Och Victor 11-3, du övertar gruppen. Jag avbryter ledning och övergår till att bli spaningshörna. Jag svänger höger till 270 grader. Ja, ska vi dyka in? Då gör vi det. Upprepa. Victor 11-3, du övertar gruppen. Victor 11-1 övergår till att bli spaningsföretag och svänger mot målet för att göra ett resultatfoto. Så du leder gruppen mot Sokovia. Jag tar den här lilla båten. Ja, jag tar den här lilla båten. Boom. Ja, gruppen Johan 24 har anfallit. Jag tror och att vänster var det. Ja. Gruppen Victor 24 är klar och återvänder till basen. Okej, då gör jag. Då kommer jag att göra ett visitatfoto då. Har du attackerat? Ja, jag är klar. Gruppen Filip 01 har attackerat och återvänder till bas. Ja, vi har trycka in land. Nej, bryt 6 gav vi till. Jag fick inte byta. Bryt 6. Akt på så byter vi 6 nu. Så är det mycket bättre. Så där. Jag skulle önska att vi inte åker jättefort. Ja, precis. Bränsle. EPR på ja, 1,8 eller något sånt där kanske. Vad tror du? Ja. Snyggt anfall. Coolt. Är det väl kul? Ja, verkligen. Ja, Lasse från Sällan, går du in för ett resultatfoto? Jag går ner lite grann. Ja, jag ligger bakom dig. Bör vi säga inte gör det, men ja. Jag håller så. Vill du ha kvar mig på höger eller ska jag byta? Ja, det är upp till dig. Jag går in och den nordost jag tror inte det är... En av grischerna ja, ligger på från det norra anfallet. Var det good data? Eller vilken värld nu? Nu ska jag passa på att titta. Det skulle vi ha gjort när jag stod nere där.
90-09, det är nog så kul med det. 09. Ja, okej. Okay. Ungefär vid 30 går vi över till Adam då. Ja, just det, bra att du säger. Ska vara ner till 09 där. Så. Jag tycker lite korrigering. Victor 11-2, hur går det för dig? Hittar du fältet? Ja, jag vet vad det är, men jag är över havet med 12% kvar va? Oj, oj, oj. Oj. 11-4 heading. Det blir tight. Ja, precis. Det ska ligga, det ska vara några plan här till vänster, men jag ser ingen. Kurs 70 grader. Du... Jo då, jag ser en bit bort. Näs, inte riktigt vinkelrätt rakt ut, men marginellt framför. Jag ser dem där borta. Ah, du ser dem. Ja. Det ligger klockan 11 om du. Vad som ligger långt bort. 500 meter, sorry. Tio grader till vänster för att korrigera för bryt 6. Korrigera. Hastighet 060. QFE 1011, 1012. Ja. Ja, det är nära nog. Jäklar, vilken stark zon det var. Ja, faktiskt. Det ser snyggt ut där på havet, hur det reflekteras, eller vad man ska säga. Ja, kontakt med dig, Kain. Det tror jag man dragit ner lite grann på i nya Open Betan 2.7-varianten. Jaha. Det ser lite annorlunda ut faktiskt. Det är uppfattat. Men tar de en nypa salt? Det kanske är andra förhållanden jag sett. QFE Cyclium 10-11. Korrigera 10 grader till vänster igen. Korrigera. Nice. Ett upplägg på uppdrag, det börjar kännas lite avancerat. Det ligger kvar en grisch i alla fall, ser jag. Jag tyckte det verkar ganska avancerat när jag läste det, men ja, egentligen var det ju inte det, tycker jag. Alltså... jag tror att det är lite nya begrepp och sådana där grejer, men jag tror liksom att ja, det har göra några gånger så. Det avancerade var väl att man skulle lyssna på det meddelandet och tolka vad det var för någonting. Men det var, ja, det var ju inte så svårt. Det är kul att det blir så här. Att det alltså avancerar lite. Ja, absolut. Så det blir samma grej hela tiden. Ja, det är viktigt tror jag. Variation och att man testar nya grejer och andra grejer. Ja, precis. Sen att det blir krångligt och fel, det ser inte jag som att det är något fel i sig, utan det är nog snarare om man kan arbeta sig ur och hitta liksom av tjusningen. Problemlösning alltså. Ja,
Det gör de med. Ja, då ska vi se vilken som är aktiv bana också. Ja, just det. Det kan man ju följa den här. 12 och 30. Ja. Victor 11, skiftet till kanal Adam. Ja, det kan vi göra så. Ja. Victor 11, det är inte Pakistan om dig. Jo, det är det. Det är väl. Var inte det Victor 24? Jo, det var det. Är nog... På Victor 11, 1, finns det någon övningsledare på frekvensen? Övningsledaren kanske finns på FR24. Tryckte precis samtidigt. Jag sänder på FR24 här. 123.0, men det verkar inte någon som vill svara. Ja, okej. Jag såg inte att det var den kanalen, men jag är med. Resultat 1. En grissa finns kvar. Den ligger i nordvästra delen av målområdet och 11 fartyg. Finns kvar flytande. Jag gick in på kurs 270 grader och tog ett foto därifrån så att ni kan se det när jag har landat. Okej, tack. Gruppen Filip 01 går över till kanalen Adam. Ja, du hörde va? Jamen. Det ser ut som att de tar bana 30, så vi tar och följer det. Vi cirkulerar tills banan blir fri. Det låter en bra idé. Jag håller på att passera bryt 6 just nu. Ja. Där kom du. 57 med Johan. Jag tar och sänker lite. Till 15, eller 1,5 kan man säga. Det blir bra. Vad har du för soppa? Raketbränsle. Ja. 45%. Oj jäklar, jag har slösa. Ligger på 20. Oj. Jaha, ja, jag tänker fel. Jag trodde att vi var så nära basen. Så det var därför jag gick över till Adam. Oh, men det är vi ju inte. Vi är ju många mil, alltså 8 mil kvar. Det gör ingenting. Aj, aj. Så kan det gå när man tänker fel. Men nej, det är skitsamma. Ja, det är verkligen. Ja, jag korrigerar lite här. Jamen. Men du märker det säkert. Ja, Victor 11 där vörta till Sochi på grund av bränslebrist. Har du Gevalia i fallat?
Jag tar och sänker lite mer. Går det till 500 km i timmen. Så vi inte kommer få snabbt in på den andra gruppen. Det gör man någonstans. Kontakt. Oj, oj. Jag ska inte hålla på att spana för mycket. Kanske det kaffe blir aktuellt. Ja. Gruppen Viktor 24 anmälan. Viktor 57. Viktor 61. Jag kom precis på att jag har glömt mina lyktor. Att stänga av dem. Det gör ingenting. Gruppen Viktor 24 till tornet F9. Vi har en kärra med bränslebrist och avser direkt landa på bana 12. Direkt in. Ja. Viktor 11 på SR24, någon som hör mig? Det hörs bra. Ja, jag landar i Sochi istället för att dålig med soppa, så att vi får ta det därifrån. Det känns extra bra när man är på väg hem. Ja, precis. Men jag undrar vart de tog vägen. Kanske var någon annan grupp. Vilken då? Jag tänkte på Pakistans grupp. Var det de som låg till vänster om oss tidigare eller var det några andra? Vänster om. Det var nu de annan grupp, ja. Kanske var någon som gick till kudan. Pakistans grupp har legat framför oss hela tiden. Ja, okej. Då var några andra. Ja, just det. Det är de som håller på. Jag skulle nästan önska att vi gjorde direktlandning vi också. Ja. Jag ska släppa lite grejer. Vad ligger du på nu? Jag kommer ner på 15. Oj. Du har dumpat allting där, ja. Men jag har gjort det tidigare. Men den ligger precis och tangerar ovanpå slipsnålen. Jag tror nu vi kan komma in direkt och landa. Gruppen Viktor 24 kommer in för direktlandning på grund av bränslebrist på bana 12. Okej. Okay. Ja, men då tar vi 12:an också. Ja, det låter bra. Om det är okej. Okay. Ja. Det behöver vi göra. Speciellt i ditt fall. Då rycker vi hjularna nu, det är lika bra. Åker du mot basen nu? Ja. Jag ser okay. Vad det är från Victor 11, landa Sochi. Men jag kan ju behöva gira lite mot vänster. Ja, så att vi kommer in mot den banan. 10 grader, ja kanske mer än då. Kanske ska jag köra mot 60 grader ungefär. Så jag kan svänga över. Mot 60, okej, okay, ja.
Så ungefär. Ja, kanske. Det blir nog kanske. Kanske mer. Ja, sånt här är jag så himla dålig på att uppskatta. Jag tar 50. Så ungefär. Sakumi, gruppen Filip 01, inkommande från sydväst, går in mot bana 12. Ja, jag får svänga med. Jag får svänga med. Jag tror de tar lite tid på sig kanske. Jaha, de håller på att taxa av fortfarande. Nej, den andra. Det är två stycken som inte kör in med banan. Jaha. Sista roten av Viktor 24 är på väg i ett högervarv, kortlandning, bana 12. Ja, då får vi ta och cirkulera. Viktor 61 på final. Då kan vi ju svänga runt så vi kommer rakt på. Om vi fortsätter norrut så här en bit så ja. Kan vi svänga runt och bara pluppa ner. Jag tar airbreaker och sen när vi svänger så tar vi ut hjul. Roten är Viktor 24. Ja. Kort och den höger varv för bana 12. Viktor 61 har lämnat banan. Jag svänger vänster och gör ett varv. Precis, det låter som en jättebra kortlandning. Kommer runda bakom dig också. Och sen när vi kommer in mot 12 så tar ut hjulen. Ja. Så ja, nu landar de. Sakumi Filip är på final, långfinal, bana 12. Det är ju suveränt det här. Okej, ta ut hjulen nu. Ja, vi måste åka lite söderut. Ja. Oj, vad jag hade tappat fart. Blir det för mycket? Nej då, det är ingen fara. Kör du. Hänger jag på. Roten Viktor 24 har lämnat banan. Vilken sida håller du på nu? Jag är på din höger. Okej, då tar jag den vänstra banan. Ja. Eller vänstra sidan av banan. Ja, jo, ja. Komma riktigt långsamt här nu, i och med att man har så lätt.
av så slöt det gå. Precis, kommer aldrig för hänger i luften. Oj, kom lite högt. Till och med finalen känns långsam. Jesus. Oj. Här höll ju på att gå en tekniker. Lyckas jag sätta punka? Jaså? Ja, det låter som däckerna inte mår bra. Ja, då får man sänka fart. Så kommer ju gruppen Filip lämna banan. Det går ingen bra för mig. Alltså. Så, nu sladdar jag. Jag fattar, varför fick jag punka? Kör försiktigt. Men jag förstår inte varför jag fick punka. Det var liksom en lätt nedsättning. Men nästan en helt tom maskin. Ja, det låter ju konstigt faktiskt. Jättemärkligt. Ja, ja. Vi kan ju skylla på mig. Nej. Det är jag som är chefen. Det är jag som är gruppchefen. Det är mitt ansvar. Jag tog inte med punkalagningen. Ja, av banan i alla fall. Det är lustigt med de här torsdagsflygningarna. Jag fick ju punka förra torsdagen då. Oj. Det är ju precis som du säger. Det, jag föder bara om... Om jag har mycket bränsle och grejer och vapen på. Så det är ju skumt ju. Hallå, vi ses upp i ordersalen. Eller? Ja, okej. Okay. Vi tar och parkerar precis här. Det spelar ingen roll. Jag hoppar upp till ordersalen direkt också. Nu låter det som det är helt slut med den stackars maskinen. Oj. Ja, det slog gnister om bakhjulen. Ja, jag vågar inte ens parkera snyggt. Jag ställer mig bara så här. Det är bara till gasa och bromsa. Kom upp till ordersalen. Ja, det kommer. Okej då. Riktigt, det funkar. Ja, men nu är vi, ja, nu är vi allihopa då. Ja, det är vi. Ska vi göra en snabb... Vi börjar med första Viktor-gruppen med robotarna, hur det gick för er. Ja, det gick alldeles utmärkt. Det var lite problem innan vi kunde samla ihop oss efter starten. Sen var det full fart fram och jag visade målet för trean som tog över och gjorde ett utmärkt anfall. Och jag själv tog och Uno tog andra målet. Träffar på bägge måluppgifterna, jättebra. Sen svängde jag tillbaka och tog de här två bilderna
innan jag nödlandade i en Sochi med soppabrist. Ja, alltså. Vi skulle tankat upp dig med X-tanken. Ja, men det var inga problem. Men det är alltså 11 fartyg ligger kvar och en grischan ligger kvar. Och bilden är tagen med kurs 270 grader så att man ser alltså till vänster ligger södra biten och till höger ligger norra biten. Ännu själva och sen zooma upp. Så vi har slagit ut 11 transport, eller 9 transportfartyg och 3 grischar. Ja, det är skitbra. Jättebra. Så att, kanonbra. 21. Ja, är det... Ja. Jag vill alltså Lasse säga att jag slog ut något. Det gjorde jag inte. Jag hade fel. Det, jag vet inte vad det är. RMHFEI i gult. Och CK i gult. Ja, då har du börjat att röra flygplanet innan du har blivit av med varningarna. Alltså det man ska göra är att ladda eller koppla markströmmen när man står så där och gör hela jobbet färdigt och sen motorstartar man och så åker man ut. Därför att du får inte börja röra flygplanet om du har babelpool eller någon varning någonstans. För då är inte liksom sekot arreterat. Eller ja, då inte ja, jag tyckte jag gjorde som vanligt va. Ja. Men det gjorde ju att jag hade ingen navigering, jag hade inget SI, nej. Jag hade ingenting alls va. Nej, just det. Men jag landade ju med några procent kvar till sist. Ja. Det är som att flyga 35 vet du. Ja, jag har landat sånt som ger lite gråa hår. Men värsta var väl Håk och Hunter med 150 liter en gång i tiden. Men det är en annan historia. Men jag har en sak till att säga. De här jävla kanalerna, skifta kanal 1 och kanal 2. Jag blir tokig på radioapparaterna. Är det uppåt eller neråt? Den övre eller den nere som är kanal 1 eller 2? Vilket... Det är den övre. Ja. För de där nere är inte programmerade. Okej, det var därför jag knappade flera gånger och så tappade jag Lasse där. Men jag hittade honom igen så att säga. Men det var ju bra om man kunde mappa det så att man slapp ner och rota som rotet var i cockpit. Va? Men okej, jag blev inte av med mina robotar heller va? Nej, det var nog... Nej, just det. Det blev nog för... Jag nödfällde dem och så följde jag trean hemåt där. Så kom jag hem och landade. Så att det gick bra. Bra. Ja. Hur är det med norra? Om vi tar... Vi börjar med robotgrupperna. Norra robotgrupperna? Jo, men vi startade gemensamt. Och när vi kom i luften så tappade jag tvåan på SRS-en. Och fram till brytpunkt 3 tror jag det var, då fick jag hugg på han på Discord, så tog jag honom på Discord. Vi var ju inte riktigt samlade där inför anfallet, men han kom i fatt till slut. Vi fällde våra robotar på angivet kommando och sen bröt vi mot B6 och jag kunde inte se riktigt vilket som träffade, det hade jag inte koll på. Nej, min SRS bara slutar att fungera helt plötsligt. Den blev bara helt död. Jag vet inte vad som hände. Var ni sena förresten i starten eller? Ja, vi... Ja, det var det, ja. Vi väntade lite på. Jag var orolig att ni hade haft fel tid för jag satt nästan och väntade på att få taxa ut den. Ja, nej, vi var en och en halv minut sena tror jag på starten. Ja, alltså. Så det... Robot, eller vet du, Akan-grupperna då? Men jag har bara en fråga. Ja, okay. Vi kan ta den allmänt kanske sen. Angående radion när vi ställde in mot Godauta. Ja. Jag förstod inte riktigt det där med allmän du pratade om. Jo, eftersom du tittar på det högra fönstret där nere på radion. Ja. Där det lilla. Så är var femte är allmän. Så att när du kickar upp till 9 så kommer inte 10 utan då kommer allmän. Och det är den får stå för Godauta. Ja, okej. Okay. 10 finns inte det. Jag vågar inte byta. Nej, det är lite dumt det där för att om man börjar att bläddra så säger 1, 2, 3, 4, 5, sen kommer allmän, sen går det 6, 7, 8, 9, allmän, där borde kommit 10 allmän. Ja, just det. Men allmän som ligger på 10:e platsen, då får man in Godauta-frekvensen 141 och det är den vi får använda när vi flyger på Godauta. Noll Bertil då. Okay. Det är ju, Bättre blir nog 130 tror jag. Ja, precis.
Okej. Okay. Ja, just fan. Jag läste ju fel. Ja. Så. Ja. Ja, det var så. Ja, men då fattar jag. Men allmän efter nian där så har man 10. Då får man gradata så att vi får köra på det. Ja. Uppfattat. Mm. Okej, raketgrupp från söder då? Ja, vi hade lite teknikstrul att ta hand om ganska tidigt. Men vi lyckades få till tidhållning och jag tror att vi var något sena ut på banan så. Och sen så helt plötsligt slog vi lite före. Så vi hade lite att parera på vägen upp. Plus att Bexar då hade lite problem med sitt... det var VR-et va? Som strulade för dig. Ja, det är det. Jag precis ställt om datorn. Men så jag tror vi hade väl 30 sekunder eller något när vi började se målen där. Så låg vi nog... Jag kommer inte ihåg om vi låg före där eller om vi var sena 30 sekunder. Men jag tror inte du kan räkna den tiden för att det var ju förskjutet målet om man säger så. Så att, ja, själva tiden i målet, ja. Utan det är tiden på B4 man kan hålla. Sen får man bara hålla farten. Ja. Ja. Men vi beslöt att strunta i det där i alla fall. Så då koncentrerade vi oss på anfallet. Och jag, nu säger grabbarna här att alla utom jag träffar. Vet inte, vi får kolla på tackvien. Ja. Jag vet inte, vad tycker ni andra i gruppen då? Det var lite och så fick vi lite bränslebrist också på hemvägen. Så. Ja. Den, blev det en Filip Rote ytterligare eller vart är det ifrån söder? Var det en Rote till va? Ja, Filip-gruppen den höll bakom grupp 4. Ja, just. Ungefär 1 till 2 minuter bakom. Ja. Ja. När vi ungefär när vi gick in på mot M5 och ja vi, både jag och Jeff vi tog varsin båt tror jag det var så det var ganska lyckat, det var rätt så kul faktiskt. Om vi tar våra, det är det sista då, våran grupp, vi kom iväg bra, vi låg 10 sekunder hit eller dit, bra sammanhållet tycker jag. Och sen när jag börja läsa in målet på slutet där så såg jag ju att den ena grisan var levande fortfarande, så jag satt till gruppen, men vi gick lågt och kom ganska långt ifrån den, så den störde oss inte. Vi måste brutit mot den då. Den måste ligga till en utflygning då eller? Nej, den låg, det är den som låg längst åt nordväst så att säga. Ja, det var nordväst. Den grisan som... Ja, sen den låg utanför alla våra, eftersom vi alla bröt åt söder så låg den ju utanför våra utflyg. Okay. Mm. Så jag bedömde att den struntar i det, vi går i alla fall. Mm. Men det är samma, då fick vi in 10 raketflygplan och vi slog ut 9 fartyg då. Det var inte så jävla illa, nej. Det var jättebra tycker jag. har du tackview, Stellan, eller? Jag har tackview, ja. Kan vi kika igenom sen? Ska vi koppla upp den? Mm. Om vi inte har något mer ändå nu. Det... Men det är ingen som tycker att min bild var vacker. Det har du inte sagt än. Vart är den någonstans? Den är inte för bilder. Jag ser man precis vilka som är kvar. Jag ser inte den. Nej, jag har inte heller. Nu. Ska vi se. På screenshots och bilder. Ja, jag ser den. Ja, just det. Vilken av dem ska vi se? Den näst längst ner det är när jag passerar in över fartygen. Och den längst ner det är när jag på radarn är på väg mot och man ser att det är rökmoln där borta, lätt att hitta. Jag tar ni upp och står upp den och ser ni precis vilka fartyg som är kvar va? Jag kommer på kurs 270 grader så att det är alltså längst till vänster söder och längst till höger det är norr alltså. Men ser inte vilken rad? Det är svårt att få. Det var flera rader. Eller? 1, 2, 3, det är södra raden. Sen är det 1, 2 mellanraden. Och sen har du näst norrigast två fartyg. Och sen längst upp är det 4 fartyg. Men jag räknat 12 fartyg. Nellan, jag har ett tackvion öppen om jag det ska dra. Det kanske är 12. Okej, dåligt. Jag har en... Ja, just det. Du kan köra den. Jag ska bara leta på... Jag tog ett screenshot på F10 sparade spel och DCS screenshot. Ska vi se vilket det kan vara. Det kan vara
8, det kan vara det där. Ladda upp. Här kommer en liten screenshot som jag tog när vi första gänget precis börjar fälla sina robotar. Mm. Så här kommer, så här ser det ut så att säga. Alla grupperna. Aha. Det är första gänget som har börjat fälla robotarna precis där. Ja, det är trean och fyran på Victor-gruppen där. Ja, det är lite kul. Nu ska vi se på transport med över 04, nästan två faktiskt. Fonsam hade det. Vad sa du? Sive fick en transport med RB04. De gick förbi och gick rakt in i transportgruppen. Ja, vad bra. Nej, oj då. Han fick nästan två. Han sänkte en. Jag tar det från målets håll här nu. Ja, just det. Vi har Uno här, va? Som kommer. Ja, och Lars-Erik. Ja, just det. Och sen så har vi den andra gruppen ligger parallellt här nästan. Så de ligger ju hyfsat i tiden då. Ja. Får väl ändå säga. Ska vi se här. Uno, du hade problem att få iväg din robot, va? Eller hur var det? Ja, jag hade ju gula ljus där nere. Och efter att ha tittat här nu när vi pratar och tittar ner i apparaterna. Så ser det ut som jag har flugit med generator off. Jaha. Generator off. Blir det så? Ja, just det. Ja, då ja, det är ju märkligt att horisont och sånt där fungerar i det hela. Men, ja. Jag har kört med Millan ute. Här släpper Bulletproof släpper sina robotar 02-42-30. Spektor också. Bulletproof Spektor. Här ska vi se här. Och sen så släpper... Är det något som träffar eller? Ja, det vet vi inte än. Nu har ni släppt alltså här. Där, den... Och där kommer, sen släpper ni Kain och Sive, ni släpper här ungefär, ja vad är det, det är inte ens halv minuten efter, så tidhållningen och synken tycker jag är rätt så bra, va? Ja. Men ni gick alltså mot samma båt eller norra, hela gruppen? Ni har aldrig delat upp. Det var det för alla. Just det, det vi släpper ju mot den precis. Och där var ju en delning. Så det var en delning, ja. Erik gick mot den och Sive och Ken gick mot den, va? Ja, just det. Den båten blev utslagen. Ja, just det. Den blir utslagen utav Ken och Sive. Den slås ut där, ja. Och den Erik blir det då som får ut den här då. Ken slår ut cashen och Sives fortsätter. Och just det, och Sives fortsätter rätt in här i... Fascinerande att den låste om. Det har jag aldrig varit med om att han... Jag har inte heller varit med. Nej. Nej. Sen ska vi göra då. Sen kommer då Packe, din grupp kommer här. Och ni ligger då något före vad vi gör. Ja, just det. Ja, det är logiskt eftersom vi har flytt. Målet ligger söder om. Ja. Om Tumman där. Så och det kommer vi kan väl se här då. Här kommer ni in. Just det. Påbörjar upptagning. Kan ni titta lite på hur våra robotar går? Just det, där tar jag fel mål alltså. Ja, det är raden näst längst till vänster där. Jag tar också. Vad sena vi var på att skjuta. Vart vi så sena? Alltså, tänk i upptagningen. Ja, det vet jag. En träff på en båt. Snyggt där. Där fick vi dem där. Ja. Ja. Det är jättebra. Jättebra. Sen kommer vi här borta då. Så kommer våra. Ska vi på lite här och se. Där var det någon uttagning. Handy wind. Det är rätt så bra ut där. Ja, jag ser. Jag... Där går vi på samma mål. Jag tog ut lite höger där för jag visste inte vilket ni gick på. Nej. Yes. Där en träff och det gick på samma Elias och du. Ja, det var Elias och jag. Yes. Ja. Och sen kom ett välvetal där. Ja. Ja. Precis. Och sen så kommer EFC och Gallo här. EFC och Gallo. Vi ser vad de hittar på. De tar första då. Där. Det var, jajamensan. Och där. Där. Ja, snyggt. Snyggt. Tjusigt. Ja, vad jävla elegant. Nej, men synken var väl rätt så skaplig då, var det inte det? Ja, det var
Jag tycker det är suveränt. Och speciellt just i målet, eftersom man flyttar målet så mycket, så den synken går ju inte att hålla. Ja, precis. I sig, men det var ju jättesnyggt. Sen kommer ju han fotospanaren här. Just det. Ellan. Ja. Känner du att vi är redo för the real thing? Ja, exakt. Det tycker jag. Ja, det var. Ja. Men det ser man ju också på Grishans område, där, så att säga, att den är ju egentligen ofarlig. Ja, man hamnar utanför det. Precis. Jag såg fel, det var ju fem grupper, fem rader. Jag sa att det var fyra, det är ju fem rader. Jag tänkte någon gång bygga på det här uppdraget lite grann och lägga ett svårare mål, så vi är tvungna att gå med 04 allihop till exempel. De första slår bort ungefär som idag. Mm, och sen de andra går in och fäller i gruppmål, så att säga. Mm. Alltså tuffare motstånd. Om jag säger så här, vad som var bra och vad var dåligt. Vi kan konstatera att tidhållningen tyckte jag var bra. Sen kunde vi kanske då, när vi fördelar målen sinsemellan oss. Den kan alltid bli bättre, känns det som. Mm. Ja, det är väldigt svårt att se vilken. Men det är ju så jäkla svårt att se. Ja, visst, det är svårt. Jag såg tre i raden, jag trodde andra från vänster och det råkade vara rätt. Ingen som sa att det var lätt. Ja, jag sa ju på genomgången där att anfalla fartygsmål på havet är svårt, så att säga. Mm. Det är mycket, mycket svårare än att gå mot markmål. Faktiskt. Ja, jag blev verkligen förvånad för det som du sa. När man såg våran grupp på tackvjuna, vi var ju väldigt nära målen. Vi var ju över målen. Jag hade nog förväntat mig att vi skulle bryta lite som ni gjorde innan. Ja. Så det har varit lite förvånad över faktiskt. Att det var. Ja, det har varit väldigt bråttom för oss i slutet. Det var nära, ja. Mm. Men tog du någon fix på målet innan? Så du, ja, det gjorde jag. Men vi hade ju lite strul i gruppen också. Ut med både radio och grejer. Jag tyckte ändå att vi löste det då, men här ser jag. Jag trodde nog att vi skulle brutit lite tidigare, men det var ju snyggt. En fråga till Stellan här då. Ja. Om man nu går in med en rote eller en grupp här och det är bara gruppchefen som uppdaterar på radar målets läge och så skjuter alla på samma kommando som gruppchefen och så är det en massa mål. Går robotarna mot det målet som gruppchefen har låst på eller plockar de upp vilket mål som helst? De är helt döda. De plockar sitt mål som de hittar rakt fram. Det är så första som kommer in i. Även gruppchefen som har låst på Grishan? Ja, den är helt död, roboten, relativt flygplanet. Den bara hänger i flygplanet, så att säga. Så den kan alltså ta vilken som helst istället för Grishan alltså? Ja, det gör han i avståndsbedömning. Ja, men titta nu. Nu kommer den här gruppen har inte delat upp, så att säga. Alla har ju den här Grishan framför sig. Ja. Här. Ja. Så när de släpper nu så kommer deras robot automatiskt plocka den som ligger i flygplanets förlängning. Ja. Mm. Jajamensan. Ja, om du ser som vi gjorde, jag assignar ju målet till trean. Och sen tog jag och breddade vänster, va? Ja, just det. Nu ser jag här när vi kommer här. Mm. Och här ska vi se, jag släpper ju Kain och Siva, de släpper ju här. De har ju den här, här. Och ni har den här ute. Ja, just det. Så att robotarna kan aldrig gå på fel. Alltså de söker plus minus 30 grader ungefär. Efter 8 kilometer. Då har de en kon som ligger och söker. Och så hugger de det första som kommer in. Mm. I den. Det är målet. Radarlåsen från flygmaskinen, det är väl bara en fix riktning? Inte att man det är bara för att jag som flyger flygplanet ska kunna veta att jag skjuter iväg robotarna åt rätt håll. Det är bara att man riktar in ungefär som man skjuter mot markmål, så använder man radar för att gå mot sjömål. Du kan ju egentligen skjuta robot 04 visuellt. Ja. Du hade kunnat bedöma rätt avstånd och sen bara när du ser fartygen fälla den. Man behöver inte. Ja, visst. Så, om man nu är ryss och har en invasionsflotta
Då ska man inte lägga en massa eskortfartyg långt ut som man kan plocka ut. Då kan man lägga dem i högen så att säga. Ja just det. Det var det. Det hade jag från början i det här. Då får man göra sådana saker förut. Då får man gå och fälla i gruppmål rätt in i kakan så att säga. Så tar robotarna det de tar. Då kan man ju inte komma med raketer. Nej, det är klart. Det går inte. Nej, just det. Nej, det var gjort så för att vi skulle få den. För jag om vi då pratar ett steg till och säger robot 15. Ja. Går den exakt mot BX8? Ja, det gör den. Om du fäller den i anfall. Ja, just det. Ja, då kan, den kan du ju skruva in. Den kan du lägga BX8 över ett visst fartyg. Då tar den det fartyget. Eller också kan man ställa in en kod 800002. Då kommer den och de skjuter två robotar så ser de två mål så kommer de att dela på sig. Det finns en sån kod. Den är ju liksom lite smart, skjuter man i anfall som Scanfolk har lärt mig enklast. Då bara gör den som robot 04. Då bara plockar den ett mål då alltså. Nej, om du skjuter i nav. Jag menade säga skjuta i nav. Ja, då är den egentligen en snabbare. En robot 04 med längre skjutavstånd. En annan motor i princip. Ja, men så. Ja, det är fint. Vi lär oss mycket. Det hade vi diskussion, jag och Jeffse lite. Om man skulle lägga upp ett sånt här företag. Men skjuta robot 15 som robot 04. Det vill säga man måste gå in till 30 km för att skjuta dem. För att de här robotarna i DCS är ju för svaga. Så att säga. De är ju mycket tuffare. Du behöver bara en robot per båt i verkligheten. Ja. Nej, men det... När man tittar på dig hur du gör ställen här så tar du ut en större vinkel och sen går in än vad vi gjorde där. Ja, jag kommer. Ja. Vi gick ganska högt, vi gick upp och ganska mycket ner, men du kommer med en rejäl böj in. Liksom. Det kanske är lite mer mål ändå. Han ska nog inte vara rädd för att ta ut. Jag pratade lite med min släkting som också har flugit. Han sa att det är lättare att ta ut mer. Man tänker att det är svårt att ha en stor upphållningsvinkel. Men det är tvärtom. Alltså. Ja. Det är bättre att ha rätt så mycket sväng in mot målet. För då blir det lättare att fånga upp det. Ja, precis. Du kan ta samma spola tillbaka där på en sån och vem det är som har tackviewn. Och så ta det flankanfallet vi gör där från min vy. Så ser ni hur lätt, alltså det blir väldigt lätt att följa med. Jämför det med vår sväng sen. Vi är ganska mycket ner. Ni tar ut en rejäl båge liksom. Ja. Är det inte så? Det blir nog lite brantare för oss tror jag. Vet inte. Så gjorde jaktförbanden förr i tiden en nästan 90 graders sväng in. Innan vi gick över till attackförbandets flankanfall va? Och det där svänganfallet in, det innebar ju att man hängde i luften i LV-kulorna hur länge som helst alltså. Jag zoomade in lite mer. Så därför var flankanfallet smartare så att säga. Jag har ju svängt ut där ungefär 15 grader på avstånd 15 och så tar jag upp på avstånd 8. Mm. Och då kommer man ju, då får man målet klockan 10 i det här fallet. Det blir väldigt lätt att hitta det. Man ser ju det ut genom sidorutan direkt. Jajamensan. Och samma den här flankbytet som blir där på toppen. Det kommer ju väldigt naturligt och sen kommer man tillbaka på andra flanken igen. När man rullar ut liksom. Ja. Vi var ju lite brantare upp och ner där. För det blir lite mer att man letar målet upp och ner så att säga. Ja, dra tillbaka. Det är lite sant Pontus. Det kommer. Jag tror nästan vi är väl tvärtom. Vi är nästan för kommer in för flakt. Jag tror nästan det är inte därför vi inte får någon radarinmätning ställa. Ja, det är möjligt att vi hade lite flakt. Man kan ju mäta det. Vi skulle tagit en rad tidigare så att säga. Ja, vad får om inte fick någon radarinmätning? Ja, det är om du har låg vinkel. Jag tror det är under 5 grader. Men det kommer ju in, här på toppen så har ju ni, jag ska säga, här ligger ni på, här kommer ni upp på 100 meter här. Ja, och plana ut. Här är ni på 250-300 meter har ni här på toppen ungefär. Det hade varit perfekt att gå på den första, främsta raden ju. Ja, eller åtminstone den andra. Vi går till och med på tredje. Ja, det är tredje. Ja, vi skulle ta den andra där, då hade det blivit perfekt.
Men jag tycker vinkeln är inte så tom. Eller ja, du menar rad, rad, ja just det, jag tänkte på kolumn eller så. Ja, ja eller kolumn, ja. Ja, skit. Ja. Ja, men, titta på oss igen då, hur vi kom in och jämför. Det är så kul. Ja, för att det här, detta var ju, det var ju det vi körde på skjutvarvet och den kan, ja, den tål att köras igen alltså, för den är så jäkla, det är en skitbra övning att köra de här flankanfallen. Ja, det är det. Verkligen få in dem. Här ligger ni på 30 meter. Där gör ni utsvängen. Ja. Men det är ganska... Det kan inte ha varit så tokigt om vi hade tagit rätt av. Vad sa du? Svängen är väl inte så tokig ändå. Nej, jag tänker att vi kanske går, jag... vi går på den andra raden. Där det men här ser de första raden. Den har du ju nu klockan 10 i princip när uppdraget kommer. Ja. Precis. Det är ganska liten kursavvikelse ner till målet här, så att målet skyms ju av panelen här. Tar man ut mer i utsvängen så ser man ju målet ut genom sidofönstret direkt i utsvängen. 300 meter drygt på toppen också. Varför träffar inte jag där då? Du träffar, men de slog väl inte igenom. De retar mig hela vägen hem. Men det är samma, jag träffar ju fast han fick inte 100%. Jag fick 46 eller något sånt här. Mm. Det beror nog på hur många raketer som anses träffa själva målet på något sätt. Mm. Ja, jag är tvungen att hoppa av i alla fall. Yes. Ja, tack så mycket, Lars-Erik.